enda ni gör på dagarna. Ni sitter där även till och spelar Dota. Vi sitter här i väntan, spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan, spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan, spelar lite Dota och pushar på oss meke med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och spelar lite Dota och spelar lite Dota. Barracks. Look, the Dire's top tower! It's under attack!